då? Nu ska det bli mat. Ja, nu blir det mat, Filip. För Filip står här borta i köket och hackar zucchini som är månadens råvara. Precis. Varför? Ja, men det beror på många olika anledningar. Dels för att det är supergott. Ja, det är det faktiskt. Det är också väldigt nyttigt. Det är nog väldigt mycket C-vitamin, vitamin A och vitamin E och grejer. Och, ja, men det är en bra råvara helt enkelt. Och, får jag fråga en sak? Brukar ni handla i säsong, när ni, eller med säsongstänk, när ni är ute och handlar? Jag försöker, alltid. Men inte alltid. Ja, du gör alltid det. Ja, jag är lite dålig på det. Jag är likadan. Jag är inte så jättebra på dem. Men jag börjar få in tänket nu. För att en zucchini, nu ser jag ju stor skillnad på dem. Det är liksom, det beror ju på att de är säsong. De växer och kopieras mycket nu. Det beror på att zucchini, det är ju en god råvar helt enkelt. Och man ska ju tänka på det när man är ute och handlar på i affären. Att zucchini... Men är det alltid de största som är godast? Ibland kan de bli lite träiga när de är för stora. Jag tycker att hemligheten när man gör med zucchini framförallt, det är att dels ta vilken man känner det är bäst. Men sen också, om man steker zucchini, då ska man inte steka det mjuk. Utan det ska smaka, det ska fortfarande lite så här hårt. För då blir konsistensen så härlig, hård på utsidan, så lite mjuk. Nej, mjuk på utsidan, lite hård på insidan, så mjuk utsidan igen. Och då blir den så riktigt fin och härlig. Så idag så tänkte jag faktiskt göra tre olika ingredienser, tre olika recept på zucchini. Bland annat så kommer vi ha en god side på zucchini. Så jag bara delar upp en zucchini så här. Mm. Och så skårar jag den så den får så fint rutigt mönster. Och sen kommer vi steka den i lite olja och lite salt. Och sen serverar det till en syrlig tomatsallad. Superbra till så här med fisken eller bara äta den som den är. Jättegod är den. Spännande. Och du är bra på lifehack också i köket. Det stämmer. Genvägar. Du har en genväg idag också. Ja, här är faktiskt en genväg till. Det här är vitlöksklyftor. Oskalade, som jag säger. Nu ska man bara sätta på den här. Har du gjort det här? Ja, och sen skakar man bara. Råd. Så mycket man bara kan. Och det funkar. Ja, jag hoppas det nu. Man slipper skala dem nu. Är det som grejen? Jag har lyckats skaka mycket. Ja. Vi skakar lite till. Skaka lite till. Ja. Men det är rätt häftigt, för ibland är det ju rätt pilligt att hålla på att skala vitlökarna. Ja, men det är det lite grann. Det blir liksom skalade vitlökar. Vad smart. Det här är ju jättebra. Det är fantastiskt. Ja, men du är klurig. Du har en YouTube-kanal där du själv liksom lägger upp lifehacks. Precis, lite lifehacks, lite så här roliga recept och grejer. Och en grej som jag börjat göra nu som jag tycker är jättekul, det är att jag låter er tittare ge mig tre olika ingredienser. Så sen ska jag försöka göra något kul, något kreativt med det. Och men det är så kul, för det är så kreativt, det är spännande. Det är utmanande framför allt. Men sen också, om vi ska gå vidare, vad jag mer ska laga i programmet här idag. Så är det bland annat en god one-pot pasta. Det vill säga, där man tar alla pasta-ingredienser i en och samma kastrull. Man slipper diska. Precis, så att man kör i spaghetti, man kör i fonden, man kör i zucchini, man kör i löken. Och basilika, det blir så gott. För det ligger där och gottar till sig. Tänk själv om man tar lite pasta liksom, och tillagar det i fond istället för vatten. Tar det en annan smak. Jättebra i sommarstugan när man tar diskmaskin. Jättebra i sommarstugan när man tar diskmaskin, ja. Verkligen. Okej, så det är zucchinin och så pastan och så lite fisk, eller hur? Ja, exakt. Röding tänkte jag laga. Då kommer det vara med en god vitvinssås som vi bara vänder om med en god fänkålssallad och lite zucchini som är kryllad. Så att, nej, men det här kommer bli gott. Så bra, det här kommer bli gott. Jag är helt övertygad om det. Säg till vad vi kan göra sen också. Ja, det ska ni få. Ja, bra. Filip Poon är dagens kock som bjuder på zucchini i olika former idag. Precis. Jag känner att det blir månadens råvara helt enkelt. Ja, fantastiskt fint grillad där. Tack små snälla. Snitt. Tack snälla. Det här blir grymt bra. Vi spelar det. Ja. Vi ska faktiskt få göra det här mönstret här. Så... Och menar jag förstår. Det gör jag. Får jag det? Du har absolut, ju snickrat, jag är lite trött. Jag har sågat idag. Jag har tvättat tänderna innan, så jag är klar. Så gör man bara så här zigzag-mönster typ. Yes. Och sen hittar man det. Det klarar jag. Jag hoppas toppen. Det. Bra. Toppen. Men det är ju ett väldigt enkelt sätt att få det, men det riktigt snyggt. Det blir grymt snyggt. Men nu får den här fina ytan, ganska varm panna då? Det kommer, om du kommer hit ska du få vända på de här fina filurerna här. Så där fint blir det inte. Men man kan inte känna som ett kött. Du brukar ju ha dina lifehacks och så ska man ju trycka på... Eller hur? Du brukar göra så här, en finger. Här är medium. Medium, rare, well done. Ja, exakt. Det är smart. Men så funkar inte på... Nej, alltså, du kan ju känna på den här. Du känner... Ja, men jag känner lite grann. Den är lite, lite hård i mitten fortfarande. Och det är exakt det man vill åt. Liksom. Det är det som är det fina med den. Titta, lite olja bara. Ja, lite olja och sen bara steker man den så här härligt.
Sen så saltar man och sen har man på den här fina salsan här. Ska du djupt ner den här? Nej, man behöver bara ha ytan. Det där blir perfekt. Det blir bra. Perfekt. Så i alla fall zucchini, månadens råvara. Varför? Ja, men det är för att det är säsong helt enkelt. Och på tal om lifehack så har du en bra tips vad gäller lite pasta här. Mm. Och ett sätt att minimera det tråkiga. Exakt. Disken. Exakt. Mm. Så då har vi gjort den här lilla filuren här. Ska det här stekas på båda sidor eller? Okay. Så de har gjort lite trix här. Jag kör något som heter one pot pasta. Mm. Det vill säga att man har allting i samma kastrull. Häller på lite vatten eller fond som du kan göra nu. Så här är bara lök, vitlök, zucchini uppskivad. Den här fina pastan. Och sen har vi lite basilika. Så nu ska vi bara på vattnet här. Och ibland är det lite waste just när man gör så här. Att man gör allting olika. Man häller ut vattnet som ju ändå har lite buljong i sig förmodligen när man har haft. Kallt vatten alltså? Ja, det är kallt vatten. Det ska du koka upp. Sen kör vi på lite buljong här. Matskedar. Jag brukar räkna buljongmässigt så brukar jag räkna upp ungefär 2 matskedar. Mm. På 2 personer. Så en matsked per person. Och man behöver inte röra runt här nu? Det tycker jag att man kan verkligen göra. För då gottar det till sig ännu mer med passningen. Okej, men då förstör man i fina... Ja, arrangemen. Men vi kan låta det vara lite grann så. Okay. Kan det koka upp. Du kan röra vitvinsåsen här senare. Men det som är bra är disken. Finns det andra bra? Du tar smaker från allting. Alltså det, Du tar smaker från zucchini, löken, basilikan och fonden. Ni vet, det blir så här härligt. För sen kommer vi avsluta den här. Reda av den med lite parmesan och en klick smör. Och jag kan känna det att det är extra kul att jobba just med zucchini eller med grönsaker egentligen. För att om vi ska vara lite så här realistiska så är det ju faktiskt så att kött, det är jättegott att äta då och då. Men säg om 100 år, kommer vi kunna äta det då med tanke på den... Redan nu när man ska bjuda på middag så är det ju ofta några som inte äter kött. Eller hur? Så då känner jag att men det är bättre att framförallt vi kockar måste vi försöka inspirera med vegetarisk mat. Såklart. Jag känner det personligen. För jag tycker det är, och det är lite precis, det finns hållbarhet i det tänket. Men jag tycker överlag att jag är dålig på vegetariskt bara för att jag inte kan. Alltså, så här, man vågar inte. Det, egentligen är det väldigt lätt, men man behöver ju... Alltså, jag tycker det är jättesvårt också. Det är, så här, det är jätteutmanande. Ja. Och det är... Ja, men samtidigt som det utmanar så är det jättekreativt. Mm. För tänk själv, liksom. man kommer hem och man tänker fan, jag är sugen på en biff. Fast jag kan äta broccoli eller blomkål också. Allting handlar bara om rutin. Det går lika bra med selleri. Vad ska vi göra med de här nu då? Det blir nästa projekt. Pila på och se ut så här. Varsågod Elisabeth, de får du ta hand om sen. Jag kan ställa dem här så länge. Och sen efter det här så kommer jag göra snabbt, när vi kommer tillbaka sen, på en fin vitvinsås som slungar med lite fänkål, zucchini och sen steker jag en helst röding. Ja. Så det kommer bli supergott, hoppas jag. Spännande. Mm. Nu är det inte bara zucchini som du slår ett slag för utan nu handlar det om lite fisk, ser vi också. Ja, precis. Men det är fortfarande zucchini som är huvudråvaran. Mm. Ja, fisken är bara en liten tillbehör. Ja, det kommer vara lite tillbehör egentligen, tycker jag också. Men om vi ska recappa lite grann idag då. Vi har ju månadens råvara, den här lilla rackaren då. Zucchini, squash, courgette, vad man nu kallar den för. Måste man ska man skala den? Kan man äta skalet? Nej, man kan äta skalet. Och skalet är ju mest berikat på vitaminer och grejer, som vanlig potatis också. Men så det vi gjort till att börja med, det är den här fina zucchinin här som vi bara skår, eller som du skår, så ger ut i ett mönster. Sen har vi bara stekt det på medelhög värme tillsammans med lite salt. Och här vill man ha liksom texturen kvar, precis som vi kände innan. Mm. Så det finns lite medium rare. Exakt, det är medium rare. Och sen så har vi gjort en fin salsa här på tomat, enkelt och gott liksom. Så ni kan faktiskt ta hela på lite olivolja och blanda runt den här. Så här är bara tomat, schalottenlök, olivolja och citron. Och lite salt. Och man ska blanda i den eller ska man bara vara på toppen? Jag blandar i den, ja. Och en grej som jag har lagt märke till, eller som jag hade väldigt mycket problem med innan, det var att men just olivolja, hur vet man om det är salt eller socker? Här är salt. Hur vet man om det är en bra eller dålig olivolja? Alltså generellt så det finns ju olika typer. Det finns en som är för stekning och sen finns det en som är för just dressering och dressar goda grejer liksom. Just det. Så det är bra att veta skillnad på. Och vad man ska kolla efter, den dyraste inte värd att köpa. Nej, ibland är det skiljer sig otroligt mycket. Det är bara en olja liksom. Exakt. Ja. Men ungefär medelklass, mellan 100 och 120 kronor kanske. Skulle jag tippa på, men jag ska ge tips. Ja. Sen har vi den här one pot pasta. Just det. Ja, hur gick det med den som Elisabeth? Den jobbar fortfarande. Jag ska avsluta den sen när vi kommer tillbaka och ska smaka upp. Då är det bara pasta, zucchini, lök och vitlök som har fått koka upp tillsammans med en god grönsaksfond. Och två fördelar med det? Nummer ett.
Disken? Exakt. Ja. Nummer två? Smaken. Exakt. Ja. Bra där. Jag blir lärling till dig. Tack så mycket. Så att den har stått här nu. Ska vi bara avsluta med lite parmesan och lite smör. Mm. Sen här går vi på med röding nu, nummer tre då. Också zucchini inblandat här. Så då har jag hackat lite fin fänkel här. Som jag tänkte att vi steker lite grann. Aha. Med zucchini-skivor. För att få dem mjukare eller för att få... Bara för att få dem lite mjukare. De ska bara ligga i pannan. Men de ska också vara lite kärna på det. Exakt. Då, exakt. Mm. All mat generellt tycker jag är gott när det finns lite kärna. Ja. Det blir konsistens liksom. Så, det är svårt när man förbereder mat och så är gästerna lite sena och så får det ligga lite för länge. Exakt, då blir det... Ja, exakt. Men det är inte lika gott. Nej. Så till det här sen. Nu har jag gjort en vit sås här. Och hur man gör den, det kan man se på min YouTube-kanal sen också. Det är bara till du vill kolla. Ja. Det är massvis med tips och tricks som vi pratade om innan. Food hacks. Exakt, också. Food hacks. Så då kommer jag slå på den här vitvinsåsen på zucchinin här sen. Och sen serverar jag med det här. Firen har du köpt. Firen, ja. Men du slår på den precis innan du serverar då? Precis, för då värmer den upp bara. Så det här kan vi bara försteka. Har den här lite ljummen och så. Sen när det är fram på maten så hettar upp den på den här. Fisken är klar. Och vad är det för fisk? Röding? Det är röding. Ja. Och som vi pratade om innan, du och jag, det är att när man steker fisk, trixet eller tipset som jag har snabbat upp, det är att man ska steka det i en het stekpanna, framförallt om man har skinn. Ja. Het stekpanna, sen ska man ha lite olja på fisken och sen ska man salta själva stekpannan. För att saltet kommer att fungera lite grann som ett skick. Ah. Så att den inte lyfter upp fisken lite. Exakt, exakt. Så om man tänker på det sättet så... Och sen behöver du inte vända den på bägge utan den räcker att den kör igenom. Jag brukar vända den i slutet bara. Sen man ungefär 2/3 kokt, sen så vänder man på den. Okay. Så sen när vi kommer tillbaka sen så kommer vi att laga gott käk helt enkelt. Och vad är det där för krydda du hackar nu? Det här är bara lite fänkålsdill och vanlig dill som jag ska på rödningen. Så... Vi ska få njuta av din mat. Det ska vi ska ni göra det tillsammans med ett annat gäng också som kommer hit om en liten stund. Eller hur? Ja, skärgårdsturnén. Välkomna tillbaka med mat och Filip Horn. Zucchini framförallt, som du har utsett till månadens råvara. Stämmer. Och det är för att det är gott och för att den faktiskt är i säsong. Man måste börja tänka lite mer säsongsmat. Perfekt nu med Tina, Jack och Love som ska ut i skärgården med fisk och allting. Ska ni det? Mm. Gud vad roligt. Ut och fiska. Mm. Kanske ni inte hinner när ni ska spela. Nej, inte så mycket. Men... Nej. Jag har gjort i ordning i alla fall lite tre olika små rätter. Eller, ja, det är stora rätter egentligen fast jag har lagt upp det till er så här. Det är fint och härligt. Så... Mm. Damerna först då, antar jag. Mm. Lagar ni mat själva? Vad säger du, Love? Ja, jag älskar att laga mat. Och lyssna på musik framför allt. Det är då jag liksom tar in musik när jag håller samtidigt. På. Ja, men det hör ihop. Mm. Ska inte du äta, Filip? Nej, jag har käkat allt för sånt. Ah, du har ätit. Men ni har ju tre olika rätter. Nummer ett, som sagt, zucchini, målens råvara. Då tänker jag att bara försöka inspirera till att bara laga lite mer med zucchini. Mm. Olika tillagningstekniker. Följa säsongerna som vi pratade om förut. Ja. Så här framför er, den första lilla siden här, eller tillbehöret som jag också kallar den, funkar bra som den är, eller till en fisk eller något liknande. Då är det bara zucchini som man har grillat på lite grann, eller stekt. Sen har vi en fin tomatsalsa som är väldigt så här syrlig, bra med citron, lite schalottenlök, basilja. Nej, men ni vet, bra till sommar. Mm. Käk, överlag. Sen pastan här, det är bara ett enkelt recept. Väldigt så här, om man inte vill hålla på med disken och smakerna som vi pratade om innan blir så goda. Så det är bara, jag kallar det one pot pasta. Det är inte, pastan är inte al dente, utan den är lite mer så här nudelkänsla på den. Och då är det bara, ha i allting i samma kastrull. Vi pratar lök, vitlök, zucchini, lite basilika och sen pastan. Och sen slår man på lite grönsaksfond. Så låter man den gotta till så där och blir så här härlig god. God smak, verkligen. Sen avslutar man lite smör och lite parmesan. Tack snälla. Och sen den sista rätten vi gjorde här. Firen. Det var på rödingen som vi stekte lite lätt ju. Och tipset här som jag sa innan också, det var det här med saltet. När man steker fisk så ska man tänka på att den sätter sig fast på pannan rätt lätt ju. Och vad man kan göra för att undvika det är att man har på lite salt i pannan också. Då fungerar det lite grann som ett skikt. Så att mellan fisken och stekpannan. Det kanske är ett minimalt skikt, men det gör ändå skillnad. Då blir den så här fin och glansig och härlig och god, som man säger. Det var jättegott. Tack.